Ärade församling! Jag har väl beskådat många underverk. Jag har sett hus byggda ovanpå varandra, stenbelagda vägar. Men jag har också sett mycket lidande. Stora slag med skoningslösa arméer, krig, krig, krig och åter krig. Men nu, på min ålders höst, skådar jag återigen den gård som är om mig kärast. Hövding och broder, låt du mig få famna dig i min famn.